Kejsaren befaller att hela världen ska skattskrivas. Alla måste omedelbart resa till sin hemstad och införa sig hos kejsarens soldater. Kejsaren vill veta hur många som bor i stora riket och att alla ska skattskriva sig. Och den som vägrar straffas strängt! Ja, självklart så gick ju alla genast då.